Hej! Sidan 154 i boken Matte 2a. Uppgift 4015. Bilden visar grafen till y lika med 6 minus 1,5x. Så den här y lika med 6 minus 1,5x är en funktion och en linjär funktion. Varför? Eftersom x är upphöjt till 1, inte upphöjt till 2 eller 3 eller någonting annat. Och eftersom jag har x och y som är variabler som kan ändra sig. Man har ritat den här funktionen, och när man ritar på sådana här koordinatsystem, hela det här blir graf. Och jag ser att det är en rät linje som skär både x-axeln här och y-axeln. Här är x-axeln och här är y-axeln. Och här är min funktion. Nu när jag vet allt detta så läser jag A, lös ekvationen 6 minus 1,5x lika med 0. Så fort jag får ett värde på till exempel y här, så blev det ekvation. Så ekvation betyder bara finns en obekant, eller bara finns, om vi ser så, finns en bokstav. Allt annat är siffror. Så det omvandlades från funktion här till ekvation här, där y är lika med 0. Så det finns hundratusentals punkter här på den här linjen, men bara en punkt där y är lika med 0. Och var är y lika med 0? Ja, alla punkter som ligger på den där gröna är y lika med 0. Och bara finns en punkt här som ligger båda på den orangea och den gröna. Och det är lösningen för ekvationen. Lösningen för ekvationen betyder hur mycket är det den bokstav som du har. Jag har den här bokstaven x. Hur mycket är x? Och grafiskt läser jag här. X är 4. Så jag bara svarar x är 4. Slut. Sen säger de till mig, men lös det algebraiskt. Betyder, tänk dig att du inte har grafen framför dig. Du bara får en fråga. Lös den här ekvationen. Och den här ekvationen är en väldigt enkel ekvation. Jag bara kan lösa det som vilken ekvation, första grads ekvation som helst. Genom bara snygga till det. Till exempel, jag har 2 termer här. 1, 2. Så försöker jag hela tiden ha bara termen x på ena sidan. Allt annat ska jag flytta till andra sidan. Så vad gör jag? Jag skriver den här en gång till. Jag skriver 6 minus 1,5x lika med 0. Så flyttar jag antingen det här till andra sidan, eller flyttar jag det här till andra sidan. Här är enklare att flytta eftersom det är minus. Då kan jag flytta hela det här till andra sidan. Det här är andra sidan. Betyder till höger sida. Och så 6 ska vara kvar där. Så jag skriver igen likhetstecken. Jag skriver 6 här. Och på andra sidan blev det 1,5x. Nu är det väldigt, väldigt enkelt. Bara jag delar båda med 1,5 så blir det x ensam. Och det är det så jag vill. Så här blir 1, bara x ensam kvar. Och när jag delar 6 med 1,5, jag kan göra så att bli av med den här kommatecken här. Så som om jag multiplicerar båda med 10 här, 10 här. Så här får jag 60, här får jag 15. Så kanske enklare att dela 60 med 15. Dela 60 med 15
15 och 15 är 30, 30 och 30 60, då måste svaret vara 4. Så jag måste komma till samma svar om jag inte gjort fel. Nu kommer vi till den här frågan. 4.1.16. Bilden visar grafen till funktionen. Igen har jag en funktion eftersom jag har både x och y. Men den här funktionen är andra gradsfunktionen. Eftersom x är upphöjt till 2. Så jag går och tittar på min funktion. Ja, det är en funktion. Det är en kurva som är så här. Och sen säger de till mig, lös grafisk ekvationen. Betyder om y är 0. Då går jag och tittar på när y är 0. Då tittar jag på punkter som ligger på x-koordinaten bara. Så på de här punkterna. Så jag ska se om jag kunde. Ja. Så jag tittar på punkter som ligger här. Det finns hundratusentals punkter, men jag är bara intresserad av 2 punkter. Den punkten, den här och den där. Och jag läser av dem. Bara här är y0. Alla andra punkter är inte y0, bara punkter på x-axeln. Och de andra punkterna, det är jag inte intresserad av. Jag är bara intresserad av 3 och minus 3. Då skriver jag mitt svar. X är 3 och x är minus 3. En del lärare vill att man skriver x är lika med plus minus 3. En del lärare är intresserade av att man skriver x1 och x2. Det här tycker jag är bara en smaksak. Och sen så löser jag samma ekvation men algebraiskt. Vad betyder det? Det betyder jag tänker mig att jag inte har någon graf och jag har den här frågan och hela tiden lös ekvation betyder hur mycket är x. Om du har 9 minus vilket tal resultatet blir 0. Det är klart minus 9. Så då måste x2 vara 9. Ja, och när x2 är 9, vad kan x vara för att x2 blivit 9? Jo, jag kan ta roten. Så. Då skriver jag x antingen är minus 3 eftersom minus 3 gånger minus 3 blir 9. Eller x är 3 eftersom 3 gånger 3 också blir 9. Så. Då har jag löst det och det måste vara samma svar och det blev samma svar, inga problem. Nu kommer jag till 4.0.17. Bilden till höger visar graf. Så jag har den här funktionen och jag har återigen andra grads funktion eftersom x är upphöjt till 2. Och sen har man, vad man har gjort, man bara skrivit 0 här istället för y. Och kanske bara tagit de här till vänster. Så det spelar ingen roll vad det är. Man kunde ju behållit så här att 0 lika med. Så det är inga problem. Så då säger jag måste gå och titta om det är grafiskt och se punkterna. Så jag går och tittar här. Och så jag går alltid till x-koordinaten och letar efter punkter som finns här och finns på grafen. Så den här punkten och den här punkten. Och jag läser av dem. 4 och minus 4. 4, x är 4. Kanske inte bra. X är 4 eller x är minus 4. Båda. Eller x är lika med plus minus 4. Eller hur man vill. Nu är jag klar med den, så går jag och algebraisk betyder lös den här, inte titta på grafen. Jag säger okej. 0,5 x upphöjt till 2 minus 8 blir 0. Då kanske jag gör så här. Jag säger vilket tal är här? Som om jag drar ifrån det här talet 8 så blir svaret 0. Det är klart 8 eftersom bara 8 minus 8 är lika med 0.
så kan jag säga på en gång, men hela det här 0,5 x upphöjt till 2 måste vara lika med 8. Och det är samma sak om jag tar 8 till andra sidan. Så det finns 100 sätt att lösa ekvationer på kanske. Och nu när jag vet hela det här lika med 8 så försöker jag bli av med det här som är bredvid x upphöjt till 2. Det är inte så snyggt. Så då delar jag både här och här med 0,5. Och här blir 1, bara x2 är kvar. Och här, om jag gör det bättre utan multiplicera med 10, så det blir bättre, då blir det 80 delat med 5. Och då säger jag 80 delat med 5. 8 delat med 5, 1. Och hur mycket är kvar? Från 8, 3. 30 delat med 5 är 6. Så x upphöjt till 2 måste vara 16. Och hur mycket är x? Jag är inte intresserad av x upphöjt till 2. Jag är intresserad av bara x. Och så tar jag roten. Och så x måste bli plus minus 4. Så, samma svar. Annars har jag gjort fel. Nu kommer jag vidare. Jag hoppas att det är tydligt. Det är bara att man bara pratar mycket om samma sak. Man har 100 begrepp kanske ibland för samma sak. Så det bara gäller att bekanta sig och inte att ta emot bara. Så läs bara. Bilden visar grafen till. Nu har jag 2 funktioner. Men båda är linje. Rät linje. En funktion och en funktion. Och jag ser, eftersom båda är x upphöjt till 1. Så jag ser, jag har 2 funktioner och de har ritat för mig jättesnyggt. Jag bara tittar, aha, den här är funktion och den heter y lika med 3 minus x. Och den andra är också funktion. Och den heter y lika med x plus 1. Och se vad de vill från mig igen. Så använd bilden och lös följande ekvationer. Så fort de säger ekvation, då har de kanske skrivit något värde för y. Eller för x, spelar inte roll. Men här har de lagt till y 0. Betyder gå först till den här funktionen. Den första, den här. Och se när y är 0 hur mycket x blir. Då måste jag gå till den där röda, gröna. Jag måste gå till den där gröna och gå tills jag hittar skärningspunkten med x-axeln. Och det är den här punkten. Ja, jag ser att x är 3 när y är 0. Slut. Jag bara skriver x är 3. Jag läser av. Sen går jag till andra funktionen. Nu har det blivit en ekvation när x plus 1 lika med 0. Återigen, så den här röda, då går jag och läser av hur mycket är skärningspunkten med x-axeln. Och det är den här punkten. Och punkten är minus 1. Då skriver jag x är minus 1. Minus 1. Slut. Nu kommer jag till lite svårare sak. Sorry. Jag måste sudda såna här. Jag kommer till C. C, vad är det? De ser när den här funktionen skär den här funktionen. Lika med betyder vilken punkt är gemensam mellan de här funktionerna. Det finns bara en punkt som ligger på båda. Och det här är skärningspunkten. Då ska jag härifrån veta vad det är för koordinat för den här. Nu är det koordinat, nu är det punkt de vill ha. Inte bara hur mycket x. Om de säger hur mycket x, då kanske jag bara säger x är 1. Men när man säger kanske så, betyder att vad är x och vad är y? Då måste jag säga båda. Så x är 1 och y är 2. Då skriver jag vet inte faktiskt om de
Jag tror att de vill bara ha X när man löser in. Ja, de vill bara ha X faktiskt, inte Y. Så bara X. Hade de sagt skärningspunkten hade jag tagit fram Y också. Men nu är det bara X. Så det är bara att jag säger X är lika med 1. Ja, X för den här punkten. Hade de sagt punkt hade jag skrivit punkten är X1 och Y2. Men då har de inte sagt till mig. Då nöjer jag mig med så mycket. Och eftersom jag inte har facit, hoppas att ni säger om jag har gjort rätt eller fel. Ha det så bra.